är det för någonting du har här? Det är en cello. Det är ju någonting här längst ner. Vad är det för någonting? Det är en stackel. Den ser ju ganska obehaglig ut faktiskt. Show us the violin. Hold it up. And how does it sound when you play? What is your instrument? It's a viola. And how does the viola sound? Vilken karaktär, alltså vilken figur i den filmen tillhör den här musiken? Okej, Fredrik, vad är det för instrument du har? Det är en kontrabas. Fredriks instrument är inte bara gjort av trä, utan det är vissa djur inblandade också. Så nu ska vi titta på, om vi börjar på att titta på stråken, så var det, nu ska vi se, vi hade hästhår. Så den vita lilla pricken här kommer från en pärlmussla. Så har vi den svarta lilla grejen som han fingret på här, kommer från kon, det är läder. En kossa. Okej, så vi har en häst, en kossa och en mussla. Den här vita lilla grejen, det kommer från en... mammut. Men alla delarna på kroppen hålls ihop utav kanin. Ja, så man kokar ner kaninbenen och så blir det ett lim. Och förr i tiden när man inte hade stålsträngar som vi har idag så använde man sig utav gristarmar. Yeah.